God morgon! Då är det avsnitt 2 av Linus fiskar med följare. Och idag ska jag fiska tillsammans med vem då? Sebastian Öland heter jag. Del av teamet Östergötland Pike Production som utgår från Motala. Och ja, idag är det väl dags att ta med dig ut. Det ska bli jävligt roligt. Ja, det ska väl till. Och idag kommer vi gå efter en stor fisk. Idag är det, vi hade lite funderingar på vädret här uppe. Jag vet hur det brukar vara, men lotten föll på en stor, så att idag blir det pannben. Jajamän, så då får vi se hur det går, så häng med vet jag, så kör vi. Första kastet, och jag tror att det kommer bli många kast idag för att få fisken. Det är ett, det brukar vara väldigt mycket kastande och få hugg, men som sagt, snittstorleken brukar vara desto bättre. Linus fick ju medskickat en utmaning från förra gången att han skulle fiska med lite bete. Och det är 4 shark shad. Jag kommer välja att starta med den här lite grön aktiga med en orange tail. Jag tycker att paddel eller en orange paddel här i de vatten där vi fiskar tror jag kommer kunna funka bra. Vi ser vad Linus väljer att starta med. Jag tar den här. Lite Regan herring nästan. Ja. Jävligt snygg hon. Så då får vi se om de levererar den här fisk också. Kör vi. Som Sebbe sa, det kommer bli mycket kastande. Och ett jävla pannben. Och en annan som är van att få mycket småfisk, så tror jag att det kan vara nyttigt det här. Lära sig att jobba med sitt pannben så att säga. Så det ska bli kul idag. Nu är vi ju uppe i Östergötland. Jag är från början nerifrån från Småland. Det är där jag har börjat mitt gäddfiske. Så det var mycket grumliga sjöar. Så flyttade man upp hit och det blev ett helt annat fiske. Mycket klarvattensjöar. Både mindre men främst stora vatten. Men väldigt, väldigt djup. Och det är helt annan bytesfisk mot vad jag är van vid. Så de senaste 4 åren har varit en omställning. Men också har jag också lärt mig otroligt mycket. Det har ju förändrat mitt gäddfiske och hur jag fiskar. Och jag har även fått uppleva ett helt annat fiske efter just stor gädda. Antalet har väl alltid funnits där. Men de sista åren har ju varit väldigt bra. I våras hade jag ju, ska man säga, privilegiet får man nästan kalla det, att få en gädda på 16-34. 117 ynka centimeter. Som en kalaskula. Och det är ju ingen hemlighet att det var ute på Vättern, för det vet ju folk om redan, så att det var väl en av de där fina Vätternmadammerna som man drömmer om när man är ute och fiskar. Så det var vår 6 april. Så att just nu är det väl så här, hösten är ju fin, men jag har väl alltid tyckt att våren är, det är liksom höjdpunkten för att fiska gädda enligt mig. Så att vi får se vad nästa vår erbjuder. Förhoppningsvis så blir det någonting i min samma kaliber i alla fall. Det hade varit sjukt roligt. Ja, han har några blankpass. Det här är inte rådigt, det känns mindre gör det. Ja,
Vad händer, Sebbe? Ja, då är vi på pappret i alla fall. Skönt. Det är ju inte den där madammen vi söker riktigt. Utan det är ju en modell mindre på en 70 cm kanske. Men en McRubber gjorde jobbet. Vi hade ju tugg precis innan här. Mycket betsfisk. Så att jag tycker att vi kör på här. Och så hoppas vi att den större damen kommer att hälsa på nästa gång. Ska vi för det här besöket? Gud. Snyggt. Ja, vad skönt. Vad fick du uppleva precis? Linus gjorde den snyggaste landgången i modern historia. Om ni tittar här med kameran så kan ni se att det är rätt bra kant ni är här. Och missar man då när båten glider ut mot vattnet igen och Linus inte beslutar sig för att hoppa tillbaka till båten utan ska hoppa till land. Men inte riktigt kommer fram. Så Linus skor de står där. Det är väl, de väger väl 3-4 kilo stycket. Hans byxor är dyngsura. För att han har redan badat för sin plussar idag. Så vi får ju hoppas han får vad han förtjänar i eftermiddag. Ja, som sagt. Det blev ju inte riktigt som jag tänkte. Eller jag sa faktiskt innan att jag är så jävla klantig så jag kommer ju säkert ramla i. Och det gjorde jag också. Så nu har jag inga skor och inga strumpor. Så får se hur det här går. Nu förtjänar jag fan en stor fisk. Nu blir det lite lunch. Sebbe käkar brieost och korv. Och jag ska käka lite gulaschsoppa. Som tur var så har jag lite varm mat i alla fall. Kanske värmer mina fötter lite. Så ja, hoppas vi får en stor snart. Ja, vi kämpar på, gör vi. Vinden ökade tyvärr lite grann. Så att det var lite jävlig sjö. Men ja, vi kämpar på. Kan jag minst anar det så kan det smacka på. Och det där vi hoppas på. Jag har inte känt ett pet än idag. Så att det gäller jag fokuset upp ändå tills ifall det skulle smälla så man inte bränner fisken då. För det är inte så jävla roligt. Vad hände, Sebbe? 2 meter från båten. En väldigt fin gädda skulle jag säga. Garanterat över meter. Kommer att inhalera den här McRubben men spottar lika snabbt i vändningen. Fan alltså. Men ja, som sagt, vi är på första stället där vi har fått, där vi fick den första gäddan och där vi tappat nu då 2 och en fin. Vi kommer köra tills solen har gått ner helt enkelt. Det blåser så in i helvete gör det. Om man får säga så. Det är riktigt vindigt idag. Så att vi... ja. Nej. Fan. Det, nu känns det lite bittert att göra det. Det är svårt att hålla undan. Så. Ja. Snask kan man kalla det. Ja. Då är det slut för idag. Ett stort tack för att jag fick komma hit. Ja, tack själv. Sjukt roligt. Supertrevligt. Tyvärr... så missade vi den fisken vi var ute efter. Men vi kom ju i kontakt med den. Ja, det är ju små marginaler. Ja. Man kan ju inte alltid vinna. Det är, ja, det är ju alltid suden som stor fisk lossnar. Ja, verkligen. Men samtidigt så är det ändå... vi har ett... vi låg hushållen på ett ställe. Exakt. Hade en upp där och sen var det den stora som vi väntade på. Den ja. Kom ju. Tyvärr så beslöt den sig för att bara göra torsk om mitt bete. Precis, men vi tar revansch en annan gång. Ni kan... kika in hans Instagram här, länkaren, så får ni se lite storfisk. Sen har vi ju även, vi hade ju även en utmaning med shark challenge här, vi har ju 4 färger. Eftersom vi inte lyckades så bra med dem idag, exakt. Så skickar jag vidare den här utmaningen till nästkommande besökare med Linus. Så yes. Hoppas jag att få bättre lycka. Exakt. Så tills vi ses igen så ha ett skitfisk allihopa. Ha det! Bye.